Hejsan hejsan allihopa. Kling. Vad ska vi göra nu då? Vad ska vi göra för något? Vi ska åka. Vi ska åka. Vad heter det? Du kan ragga bil. Okej, okay. Då åker vi ragga bil då. Är vi redo? Klara? Då kör vi. Ja, jag tycker det är spännande. De är gratis.
Här kommer de, va? Blocket eller? Ja.
Thunderbird. Jag menar att jag har. Alltså jag tycker en skit. Han måste. Jag tror det. Det hela design, bildesign. Ja, det är snyggt faktiskt tycker jag. Ja. Jag har gjort en bra plan.